Välkomna till ännu en video. Idag tänker jag, eller just det, jag ligger i min säng här. Ja, och idag tänkte jag berätta lite om Spanien för, och i staden Nerja. För vi ska dit nästa vecka på torsdag. Vi ska lämna Ebbo här. Åh, alltså han har ju katt faktiskt såklart, men jag vill inte lämna honom. Ja, okej då. Ja. Och jag ska försöka fiska upp lite bilder på min iPad. För det är fortfarande något knas. Med... det stod ju så bra där. Med... Oh, jag blir så trött på den här vinkelsgrisen. Snälla någon. Ser ni? Nej. Jag vill en kudde. Alltså, sorry för att jag är lite så här. Koko. Ja. Men. Så, nu kommer jag upp. Så här är min iPad. Tangentbord. Ja. Så nu ska jag försöka fiska upp lite bilder. Medan så. Ta lite popcorn. Ta lite snacks. Det kan behövas, för det här kan bli en lång video. Jag säger bara kan. 2022. Nej, vad är hela friden har jag gjort? Vad är hela friden? 2021. Här är bilder. Så vänta bara. Okej, jag var liten då. Men här är en. Men jag orkar inte. Här är då en bild. På hela utsikten då. Från vårt hus. Sen så finns det lite bilder på mig här. Mina snygga bruna ben här. Och utsikten. Ja. Jag ska försöka hitta fler bilder. Jag ska se här. Ja, vi ska se här om... man kan hitta lite fler bilder. Ja, ja. Här är jag då. Det är jag, fast med flätor. Man kan få sånt i Spanien. Så det är jag. Det är inget filter, det är jag. Gud vad brun jag var då. Ja. Jag ska titta om det bara var... de bilderna. Eller ni kan få se en bild när jag är med mina syrror, men jag är inte helt säker på att de vill synas på YouTube. Så jag tänkte att jag skulle typ klippa bort dem. Och då tar man en skärmdump. Och går in på skärmdumpen. Och sen tar penna över dem. Jag kommer välja svart färg. Och bara sudda, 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 sudda. Att man bara suddar, suddar. Nej gud, vilken bra idé jag fick då. Klar. Spara bilder. Vart hamnade den nu då? Nej men jag orkar inte. Alla bilder. Okej då. Alltså sorry för att jag. Ja. Ja, ja. Men. Här är då. Bild på mig. I Spanien. Man ser inte så mycket bakom. Men det är Spanien. Så ja. Och jag tänker berätta lite om huset nu. Och mer så här, vad ska man säga, gud. Och just det. Det här är så viktigt. Alltså detta var så gott. Ser ni de här? Vita. Det är typ som Oreo. Fast vit Oreo. Jag fattar inte hur jag kunde säga Oreo då.
Man säger Oreo. Eller jag säger i alla fall det. Man får ju säga vad man vill. Ja. Jo, coolt. Ja. Och ja, jag vet inte hur jag ska förklara huset riktigt. Åh gud, det här är ju min. Ja. Ja, precis. Alltså förlåt om jag bara så babblar. Det var nog de bilderna som jag typ ville visa. Eller ja. Här då, lilla jag. Ja. Som sagt, inget filter. Den här bilden har ju min pappa som bakgrund på sin mobil. Ja, det var pappa som... här också, här där. Det här är nog bästa utsikten. Alltså, I love it. Ja. Eller såg ni ens hela? Såg ni bara palmen typ? Alltså, så där ja. Alltså, jag älskar det. Det var nog de bilderna. Men nu tänkte jag berätta mer om huset. Gud, det har redan gått 6 minuter. Oh my god. Jo då. Gud. Mamma? Är det 3 eller 4 våningar på huset i Spanien? Okej. Då har vi 4 våningar med en takterrass. Annars har vi 3. Första våningen, den som är längst ner då, det är ett helt rum med badrum, 2 sängar, en tv, en soffa och 2 garderober. Och där ska mina syror sova. Sen finns det ett till rum. 2. Vänta, va? Nu blev jag lite osäker. Just det. Men sen på andra våningen så har vi kök och där går man ut till poolen som är precis utanför vårt hus. Ja, och sen så på den våningen så finns det typ en liten trädgård som man kan gå ut och äta frukost och middag. Det är väldigt varmt, ja. Och ja. Just det. Sen finns det också ett sånt litet mini-vardagsrum typ. De har tv och sånt, fast vi tittar aldrig på tv när vi är utomlands och sånt. Spanien. Ja, precis. Och sen... Gud, vi kan ju spela kort i vardagsrummet. Nej, jag kom på en grej. Alltså pappa, eller är det du va? Jag filmar. Alltså, kom inte in här. Ja, och... När jag satt i soffan på andra våningen fick jag reda på att min kanin Våfflan skulle dö 2019 eller 2021. Och då undrar ni säkert, varför åkte vi 2021 utan att Vilda då har sagt att hon var orolig över Ebbot? Jo, vi hade inte Ebbot då. Nej, vi hade inte Ebbot. Och vi hade inget djur alls då. Alls. Förlåt för mitt hår, men man bara, Ja, men... Gud, alltså jag är pollen så jag ursäktar min snuva. Ja. Så vi hade inget husdjur då. Inget alls hade vi. Så vi åkte till Spanien utan någon oro eller något sånt. Och då var min syrra, ena syrra, jag kallar henne för nummer 1 för hon är äldst. Och mina syror. Så nummer 1 har en pojkvän.
Och han följde också med 2021. Yes. Precis. Och så vart så just det. Nummer två, min andra syrra. Hon åkte hem. Alltså själv flygplan. Själv, ja, hon åkte hem då. När nummer ett pojkvän kom. Typ. Inte för att de inte gillade varandra. Utan för att Ellen behövde åka hem. Och så, ja. Precis så. Alltså de gillar varandra. Inte på det här gilla sättet. Utan. Och hon avskyr dem. Nej, precis. Ja, men bror tjej. Ja, vi ska fortsätta prata om Spanien. Jag ska kolla om jag hittar några mer bilder. Varför gör du så här? Ingen aning. Åh, det lyser! What the hell? Det lyser. Oh my god, det lyser! Så coolt! Här lyser också. Ja. Så jag ska bara titta här. Vänta. Ja, förlåt om jag skriver här, men min kompis förlåt, så jag ska bara gratta henne. Ja. Sen kom ihåg att titta i beskrivningen, för där står det oftast någonting. Ja, jag vet inte om jag kommer skriva det nu, men alltså, gud vad jag känner mig bekväm framför kameran. Nu ska jag titta om det... Ja, nu ska jag titta om det finns någon. Åh, jag måste bara visa en grej. Eftersom att vi hade Ebbot förra året. 2022. Så sov vi i husbil. Då fick ju han följa med. Han är där. Han är här. Där. Ja, han fick följa med. Alltså gud. No way. Just det. Den, alltså förlåt om den här videon går över till annat. Men jag måste bara visa er lite. För jag var med på sommarlov förra året. I publiken, jag syntes faktiskt. Fast. I don't know vart jag är. Sen måste jag bara visa två till. Men, ja. Här finns det jag. Jag är ganska barnslig då. Till skillnad från nu, jag är liksom egen YouTube-kanal. Ja. Där är det jag. Ebbelobbelobbelobbelobbe. Vänta. Ja. Jag vill bara säga, nu har det gått 14 minuter. Typ över den tiden jag sagt att jag ska göra vlogg. Ja, så då tänkte jag avsluta den här videon. Och kanske göra en del två. Ja, en house tour kanske. Nej. Jo. Kanske en house tour. Där. Vi ska bo nästa vecka. Nästa lördag.
För då är vi i Spanien. Eller ska nej, jag skojar bara. Jag ska ju prova godis. Tyst. Jag ska prova godis. I... Vad sa du? 25. Okej. Okay. Ja. Du är på långärmat. Jag ska... Tack för att ni pratar. Verkligen. Jag ska... Nej, var tror jag mitt handband? Nej, där. Okej. Förlåt om jag drar ut på tiden. Men jag ska nog göra liksom prova spanskt godis. Om det finns någon skillnad eller sånt. Så jag tackar mina följare och tack för 17 prenumeranter. Så bye bye. Vi ses nästa vecka i Spanien. Hej då!